Skrivbord. Dator. Jobbintervju. Reception. Sekreterare. Faktura. Skrivare. Revisor. Lön. Team. Pennhållare. Hiss. Leveransman. Kuvert. Häftapparat. Kalender. Lim. Sax. Penna. Perm. Gem. Visitkort. Konferensrum. Lager. Semester. Pensionering. Möte. Kontor. Telefon. Styrelse. Dokument. Låda. Luftkonditionering. Tangentbord. Datormus. Lampa. Anteckningsbok. Linjal. Kalkylator. Knappnål. Kopiator. Gummistämpel. Förstörare. Förlängningssladd. Arbetsplats. Hörlurar. Pennvässare. Vridstol. Kaffemaskin. Projektor. Högtalare. Mikrofon. Tejp. Dokumentmapp. Skådespelare. Målare. Frisör. Elektriker. Busschaufför. Bilmekaniker. Kocken. Tandläkare. Läkare. Skräddare. Bonden. Brandman. Advokat. Polis.
Brevbärare. Lärare. Säljare. Veterinär. Direktör. Ingenjör. Journalist. Gruvarbetare. Sjuksköterska. Servitör. Flygvärdinna. Snickare. Kassör. Arkitekt. Designer. Städaren. Konditor. Florist. Domaren. Livräddare. Massör. Skogsarbetare. Rörmokare. Grafisk designer. Hembiträde. Urmakare. Murare. Bartender. Skomakare. Trädgårdsmästare. Modell. Arkeolog.